Om man tittar i den här grisningsboxen så är den ungefär dubbelt så stor som en grisningsbox ute i Europa. Det blir mer luft och inte lika lätt för bakterier att spridas. Önskar man ju nästan alla människor får längta till sitt jobb. För det är ju så att man tycker det är roligt att åka till jobbet typ varje dag. När man kommer på morgonen och man har gjort rent och man slänger in ren halm och då är de ju jättebusiga. De springer runt och de sladdar och de håller på liksom. Alla smågrisar här inne är ungefär i samma ålder, vilket gör att det blir ett väldigt lågt smitttryck. Ett bra exempel, det är ju dagis på höstarna när barnen börjar på dagis efter sommarlovet. Vad händer? Alla blir jättesjuka. Och det är precis samma med grisar. Den här gänget som är här inne, de kommer hålla ihop hela vägen ända tills de är färdiga för slakt. Vi har väldigt friska djur i Sverige som man även nu från andra EU-länder tittar på hur vi har lyckats. Man behöver ju inte ge medicin till alls många grisar utan det är ju enstaka individer. Man känner sig trygg med att välja svenskt kött. Jag håller på att ramla ner så friskt. Det kan ju idag bli nästan lite brist. En anledning att våra grisar i Sverige kan ha knorren kvar det är ju att vi ger dem halm varje dag som de kan sysselsätta sig med. Här är ungdomsgården kan vi kalla den. Hit flyttar grisarna när de blir avvanda från sin mamma. Och då är ju lite mindre boxar, lite tak här så att de ska få varmt och mysigt. Det är golvvärme i golvet. De är ju roliga grisar, det är de ju. Men sen vissa är ju mera intresserade av oss än andra. Men alltså de är jätteroliga att jobba med. Kan inte ha bättre kollegor.